Rally Love. Rally Love. Rally.love.se. www.com. Mm. Och då kom ett mail här ifrån signaturen Never Again. Benidorm heter den plats dit jag aldrig återvänder. Om du också lovat att aldrig någonsin resa till Benidorm, låt oss då möta våren tillsammans till Benidorm heter den plats dit jag aldrig återvänder. Om du också lovat att aldrig närma dig Benidorm igen, så låt oss möta våren tillsammans någonstans. Ja, du vet var. Jag skriver igen för säkerhet. Vad dåligt det var, va? Var det inte vad du skrev? Okej, jag läser. Vi har fått in ett fax här. Det är alltså Rally Love och kontaktannonserna haglar in i faxmaskinen. Här har det kommit ett som heter Gillar du bara Perry Hillman som sångare? Då skriver du till mig. Jag hatar all musik förutom den lettiske vissångaren Perry Hillman. Andra saker som jag hatar är också päron, ja, all frukt, föräldrar, bi, mat och färgen brungult och mycket, mycket mer. Svar till, säg ja till, bara lite grejer i livet. Mm, så har det kommit ett e-mail här ifrån Never Again. Då skulle jag också säga att det var kod 6301 om ni var intresserade av. Ja. Ska du försöka en gång till med din Benidorm-grej? Mm. Benidorm heter den plats dit jag aldrig återvänder. Om du också lovat att aldrig återvända till Benidorm, så låt oss då möta våren tillsammans på något ställe som, ja, var som helst, men inte just det där. Mm. Jag skriver det igen för säkerhets skull. Benidorm. Mm. Och det var alltså kod 6305. Och här har vi fått in ett fax och jag ska säga, jag vet inte om detta är en kontaktannons eller om det helt enkelt är en arbetsplatsannonsering. Det är Ingelsta Kalkon som söker entusiastisk, kärvänlig pippi-freak. Tycker du också om att ruska fågel och killa näbb? Då är detta verkligen stället för dig. Flaxa hit och gossa lite med våra små birdies. Vi behöver någon som ser till våra små pippifåglar lite extra. Så är ni intresserade av det, Ingelsta Kalkon, alltså någon som tycker om att ruska fågel och killa näbb? Då flaxar ni hit och svarar och det är kodnummer 9822. Rally Love. Mm, kommit in ett love-mail här i kontaktannonsen. Bock och roll står det som det heter. Älskar jag typ Jack Perry, känns en loomis och framförallt Perry Stamex som är svenska sångaren. Mm, det står för att hålla på. Och det skriver du till mig, solklar Sonja. Mm. Mm, och det är alltså kod 9344. Mm. Rally Love. Vi ska höra här Peter och Anna, vi lämnar över till redaktionen. Mm, Stefan, ja. Då har det regnat in faxer. Och vad starkt ni kom in. Jo, därför det var just Stefan som uppmanade förra veckan mer kärlek och att vi skulle ha kontaktannonser. Så det har alltså blivit dags för Rally Love. Mm. Och då har det kommit in ett fax här till oss. Ganska förmögen farmare söker kvinna för hjälp med vitlöksodling. Jag har även svingödseltillverkning på tomten och surkålsgödselkulturberedning för den tyska marknaden att addera till den verksamheten. Finns du vackra intellektuellt arbetsvilliga och framförallt unga kvinnor, så svarar du till rallykod 0319. PS är ett plus om du är täppt i näsan. Och kommit här. Mm. Och här har vi fått ett som jag tror är från en dam. Även udda själar behöver ömhet. Tycker du om att ropa med gäll röst mot dina nära och kära? Äter du mer än gärna chips? Och drar du dig inte för att sen bajsa med vidöppen dörr? Se där, då har vi redan tre saker gemensamt. Så var till, det kanske kan bli något. Och det är alltså rallykod 1252. Så vi kommer tillbaka med mer kooperativ verksamhet i form av mejl alldeles strax. Jag lämnar över till myshörnan där borta, Peter och Anna. Varsågoda då. Då har det blivit dags för Rally Love. Mm. Vår koppleriverksamhet på nätet. Det har regnat in fax här på våran dator, kan jag säga. Love.com. Mm. Det har kommit ett från Costa Apitrea här. Har du lust att tala om för mig hur man gör upp eld, står det. Min högsta önskan är att bli en man, men för tillfället är jag en orangotang. Jag vill inte längre apa mig, jag vill bara vara en man. Och obido, jag vill vara som du. Kort och gott så söker jag en människovalp. Alltså Costa Petrea som är kod 9411. Mm. Mm. Rally Love. Rally Love. Här har vi ytterligare ett fax. Gillar du att ligga sked? Hör du av dig till Two Spoons in Bed. Jag är en 36-åring med skolios som gör att jag tycker att det är gossigt att ligga på sidan och lite böjd. Svart är ända mot ända och så vidare. Kår 1961. Rally Love. Nu lägger
lägger vi på det lilla amerikanska filtret. Mm. Så har det kommit in ett fax då på vår dator här, konstigt nog. På vår... Oj då. Verkar som det har regnat in ett fax på vår dator idag här på vår kärlekssajt som vi har, rallylove.com. Mm. Någon som skriver så här: hej, jag heter Johnny Depp. Ja, den riktiga skådespelaren alltså. Och jag söker en svensk kvinna att dela mitt liv med. Ålder spelar ingen roll, gärna handikappad inom parentes. Jag är ändå så sällan nykter, skriver han. Vill du dela en flaska Chivas i LA med mig, med mina polare Russell Crowe, Al Pacino, Bruce Springsteen och Dolph Lundgren och så vidare? Jag kan inte dra mig i armen. Jag tar det igen. Och så har det kommit, det har regnat in ska jag säga, ett mejl på våran faxmaskin här på våran annons, kärleksannonssajt som vi har. Love, precis. Och det är någon som skriver så här: hej, jag heter Johnny Depp. Ja, den riktiga skådespelaren alltså. Och jag söker en svensk kvinna att dela mitt liv med. Ålder spelar ingen roll, gärna handikappad. Jag är ändå så sällan nykter, står det. Vill du dela mitt liv och en flaska Chivas i Los Angeles med mig, så skriver du. Mina kompisar är Russell Crowe, Al Pacino, Bruce Springsteen, Dolph Lundgren etc. Det är 0708 20 60 61 eller 046 361 21 91 61 21. Och inte jag hemma, så pratar du med min butler José, så kan han boka biljett. Det riktigt brinner kuken på att skynda på att skriva. Alltså. Vad heter han? Johnny Depp alltså. Vi har av Peter att säga borta i redaktionshörnan. Okay. Mm. Så har det kommit in några rykande färska fax på mejlen här. Alltså det har bara snöat in ett fax helt enkelt på våran Love Search. Alltså, vi har en koppleriverksamhet här på nätet där vi kopplar upp människor som behöver träffas och kanske knulla på rejält eller bara umgås och dricka kaffe och sådana här saker. Jag läser det första. Kjola Hopp, jag är en fredsaktivist som söker likasinnad. För närvarande är jag medlem i en förening. Gör tvåan för freden. Vi träffas två gånger i veckan och laxerar oss och gör sedan det i vuxen blöjan, jämför kvaliteter och så vidare. Allt i syfte att undvika krig. Den som bajsar slåss inte just då, är mottot. Egen sjuksköterskeuniform är det underskrivet med, eller följ den bruna linjen. Koden är 662 Love Search på rallynätet. Varsågoda, snabbt Anna. Rally Love. Tack. Det regnar även här och här har det regnat in ytterligare ett fax. Är du skomakare och vill bli vid din läst? Ja, då ska du inte bry dig om den här kontaktannonsen. Ja. För själv är jag nämligen skomakare och vill också bli vid min lilla läst. Ja. Kan du däremot tänka dig att lämna din läst och arbeta på min gamla läst, alltså, som jag jobbar själv på nu, så kunde vi jobba tillsammans på min läst, ja, som jag alltså vill bli. Ja, vi har fattat. Vid. Du kan runda av där, Anna. Lästen jag jobbar på är en U21 och tysk modell. Så då är det svar till låt oss halvsula hela livet. Skomakare Anton, kod 9993. Det var alltså till skomakare Anton. Tack för om du det. Inte vill bli vid din läst utan vid skomakare Antons läst. Ja. Då ska vi försöka runda av det. Mitt kod 3121 här. Vill du gapa och skrika dagarna i ända men däremot hålla tyst på nätterna? Ja, då skriver du till mig. Jag brukar själv hålla igång på nätterna och skrika runda ord. Mm-hmm. Promenera runt i närområdet naken, alternativ med nattlinnet på. Skriv då till Tokfia. Låt oss tillsammans ge grannarna en jämn ljudnivå över dagdygnet. Du kan runda av det nyheterna nu. Tack för det. Jag är en orolig själ. Jag har själv dödat min halvbror genom att förgifta en soppa. Men för att lugna mig själv en smula, Anna, så har jag också tillverkat ett motgift. Så här är det alltså bara lite fram och tillbaka, upp och ner. Ja. Det är våldsamt, men också det var ibland otroligt. Det är verkligen mysigt. Så kontakta mig, galningen på fjällen. Nej, nej, jag bara hittar på det. Okay. Det är sista faktiskt. Vi har bara hittat på alltihop. Rally är slut, det var bara på skoj. Vi ber om ursäkt. Hej då.